Ja, hej, god morgon. Roligt att vara här och roligt att ni har kommit och delar den här dagen här tillsammans. Jag heter Henrik Törnqvist och jobbar i Bergsjön. Jag jobbar med de här musikerna som ni har, kan berätta för er i en paus sen hur jag har det på mitt jobb. Så. Ja, det är en stor förmån. Väldigt roligt. Och vi ska försöka ge glimtar under dagen utifrån vårt arbete och våra erfarenheter. Det vi ska göra den här lilla korta stunden, det är att vi ska presentera boken som ni har fått här idag. Och jag skulle vilja säga så här, att den här boken, den skulle man kunna säga är samlade erfarenheter från snart 20 års arbete i mångfaldsmiljö. Och den började egentligen i en dubbel upplevelse. Den ena upplevelsen var stora möjligheter. När vi ser hur världen möts och hur människor med olika erfarenheter och bakgrunder kommer ihop. Och vi skapar mötesplatser och sammanhang där människor får dela sina liv med varandra. Oerhörda möjligheter. Och samtidigt en upplevelse av ensamhet. Ibland genom åren så har församlingar som har levt i mångkulturella miljöer känt att det är inte alltid lätt att få förståelse för de upplevelser och erfarenheter som vi på olika sätt möter. Däremot så har det ju visat sig att det finns andra församlingar i andra städer i Sverige som har gjort precis samma erfarenheter. Det är bara det att i våran vanliga på våra vanliga mötesplatser i våra stift och i våra sammanhang så är det inte alltid som vi möts. Och därför så finns det ett nätverk då av församlingar som jobbar med de här frågorna och reflekterar omkring de här frågorna där vi möts. Göteborg, Malmö, Stockholm och så på flera olika håll. Och 2015 så gjorde vi en stor konferens omkring detta och fick då frågan om vi inte kunde skriva ner våra metoder. De metoder som har vuxit fram i en bok. Och den boken, den har ni fått här idag. Den heter Framtiden bor hos oss. Och innan du går in på den, Kiki, så kanske vi bara ska säga det att detta nätverk hette från början när det bildades 2000 någonstans så här, Nätverket för församlingar med låg tillhörighet. Det är lite deppigt kan man säga. Men ganska snart så bytte nätverket namn till att heta Nätverket med för församlingar med hög potential. Och då har man liksom kommit upp sig lite. Och sen så fick det ett nytt namn. Framtiden bor hos oss. För vi tror att det är så. Och att det som händer och som vi ser, det är erfarenheter som allt fler församlingar kommer att dela inför framtiden. Kiki? Vi finns ju idag i 28 olika, eller vi är 28 pastorat och församlingar, framförallt i mellersta och södra Sverige. Och det har pågått en teologisk reflektion länge, och den låter vi hela tiden vara närvarande oavsett om det är konferenser vi arrangerar. Vi kommer precis från en konferens i helgen som vi har haft för förtroendevalda i hela nätverket, häromdagen bara. Det handlar också om att opinionbilda, att dela våra erfarenheter där vi tycker det finns andra som behöver ta del av detta. Dela våra erfarenheter, ljussätta förhållandena i våra församlingar. Dela internt, externt, inomkyrkligt och med andra aktörer i samhället. Boken är en del i den här pågående reflektionen. Det handlar om att fortsätta att lyfta och utveckla faktiskt teologisk mobilisering kring de utmaningar och framförallt de möjligheter som Svenska kyrkan har i dagens samhälle. Boken där
När vi började skriva på den så tänkte vi att vi ska dela våra metoder, men vi kände ganska snart... Jag bara står. För jag står rätt i alla fall. Ja. Fast jag tänker att du har en högtalare där. Ja, och där. Tänk på det. Så, nu, ja, tänk på vår högtalare. Kan inte kryssa så här? Så det, är faktiskt... det är snarare förhållningssätt, insåg vi. Och inte så mycket metoder. Det är inte så mycket så här gör vi och det här ska det landa i. Utan ett förhållningssätt som vi pratar fram tillsammans i det vardagliga arbetet som vi faktiskt kunde se. Det handlade om när vi skulle formulera det här. Boken har 10 teman då, eller förhållningssätt. Jag läser inte igenom dem, men det här är dem. De finns, det är de första bladen i boken. En gemensam förståelse handlar om församlingens tanke och organisation. Engagerade, ideella, förtroendevalda och medarbetare. Hur ser den teologiska praktiken ut hos just oss? Och vad vet vi om omvärlden för att kunna möta det som, där vi kan vara kyrka på det sätt vi vill. När tron förändras, det är många som möter människor som står med ett ben i olika traditioner eller kanske i olika religioner. Hur tänker vi om att vara kyrka i det? Hur tänker vi om att vandra med i det? Och så vidare. Det handlar om att... Vår ambition, eller vår förhoppning ska jag säga, är att det här blir en inspiration. Att den också kan komma till nytta lokalt i församlingsarbetet. Man kan tänka och se, men vad kan vi vara i detta? För det här, vi beskriver också hur vi har gjort på många olika håll. Och som ni säkert kommer se om ni läser, så är det inte alltid samma resultat i det vi gör. Men tanken och kanske förhållningssättet är ungefär samma. Vi kan fortsätta lite... Ja, okej. Det finns återkommande avsnitt som är lila med lila text. Och det är lite svårläst faktiskt tyvärr. Men i alla fall så är de lila avsnitten, textavsnitten, tycker jag nästan som ett nav i boken. För det är medarbetarnas exempel, erfarenheter utifrån de olika temana som hela tiden återkommer i kapitlen. Och det har varit en jätterolig process. Medarbetaren då i alla de här församlingarna eller pastoraten har fått skriva och komma in till oss som har hållit mer i trådarna med boken. Och så har vi sorterat upp det. Men det är verkligen fina erfarenheter. Och man har också tagit oss på orden att dela både det som är knöligt och jobbigt och det som har fungerat. Sen är det också så att varje kapitel avslutas med en teologisk reflektion som vi kallar staden vaknar. De där timmarna när staden, människan, vi vaknar och allt är öppet. Och det är Henrik Törnqvist som har skrivit de teologiska reflektionerna. Du ska stå här. Nej, här ska, nej, här ska du stå. Vänta. Jan, hjälp mig. Jag hjälper dig alltid. Och då är det i slutet av vart och ett av de här kapitlen så finns det bara, det är bara några meningar, men en liten reflektion omkring varför vi gör det vi gör. Var finns liksom grunden? Och i det kapitel som kallas världens... När det heter tro och tradition, världens mässor, så står det på sidan 84 i denna lilla reflektion. Mot slutet av Bibeln, i Uppenbarelseboken kapitel 7, finns visionen om en gudstjänst för alla. Och då vill jag bara säga, jag har så många gånger läst den här texten, alla. Men om man tänker... Vad det egentligen står, det står alla. Verkligen alla. Alla folk och stammar och länder och språk. När vi bjuder in till gudstjänst kan vårt språk, våra traditioner och uttryckssätt många gånger vara en tillgång. Andra gånger kan det bli för snävt. Det som är välkänt för vissa kan lätt bli exkluderande för andra.
Visst kan vi öppna upp våra kyrkor för gudstjänster på andra språk. Men vi kan också öppna upp våra gudstjänster så att vi inkluderar fler språk, fler uttryckssätt, fler sånger, fler musiktraditioner och fler åldrar än dem vi är vana vid. Inkludering och större bredd skapar en öppnare och djupare gemenskap. Tillsammans ser vi att vi är en del av något större. Och sådana här korta reflektioner finns det efter de olika kapitlen med en liten hänvisning då till något eller några bibelställen. Ja, tack. Vi hoppas att den här boken ska få bli till inspiration. Den får följa er under dagen och även hem. Så hoppas vi att ni ska få glädje av den. Tack! Tack så jättemycket!